Hejsan allihopa, nu är Alma tillbaka här i rutan. Och idag tänkte jag prata om vad du kan tänka på inför tävlingen. Och jag tycker då att låtval är väldigt viktigt. Och jag skulle rekommendera att inte välja en för svår låt. För att om du väljer en för svår låt så blir du lätt nervös. Och när du blir nervös och står på scenen så njuter inte du. Då har inte du lika roligt om du ska stå och vara nervös. Så välj en låt som liksom du känner dig trygg med. Och framförallt tycker det är roligt att sjunga. Och sen så tycker jag att du bara ska njuta av verkligen att stå på scenen. Och så sen så ett bra tips också är att hålla rösten uppvärmd från morgon till tävlingen. Och om nu du liksom kan några bra röstuppvärmningar så kan du alltid så här sjunga lite lätt på morgonen. Kanske inte ta i allt vad du har utan sjunga lite lätt. Och så sen på tävlingen när vi träffas så kan du rycka tag i mig och fråga bara: Alma, har du någon bra röstuppvärmning som kan hjälpa mig liksom? Och då hjälper jag dig jättegärna. Ja. Och förresten så har vi förlängt våran anmälningsdag till 30 april. Så om inte du har sökt till stjärnskott än så gör det. Ha det gött.